Välkomna till gudstjänst i Västerljungs kyrka. Vi firar idag Jungfru Maria bebådelsedag. Lars Jonsson är präst, John Beck står för musiken. Aki och jag är kyrkvärdar. Min ande jublar över Gud, min frälsare. Han har vänt sin blick till sin ringa tjänarinna. Från denna stund ska alla släkten prisa mig salig. Stora ting låter den mäktige ske med mig. Hans namn är heligt och hans förbarmande med dem som fruktar honom varar från släkte till släkte. Han gör mäktiga verk med sin arm. Han skingrar dem som har övermodiga planer. Han störtar härskare från deras troner. Och han upphöjer det ringa. Hungriga mättar han med sina gåvor. Och rika skickar han tomhänta bort. Han tar sig an sin tjänare Israel. Och håller sitt löfte till våra fäder. Att förbarma sig över Abraham och hans barn till evig tid. Maria genom historien, hon har många gånger, ja kanske alltid, förknippats med människor som är i nöd. Hon är i nödens stund den trogna. Och så kommer vi också sjunga den sista psalmen 408. I nödens stund, den trogna. Men vi kan tänka så här, att vi är Guds mäktiga verk. Och våra händer som vi har, de är Guds händer. Det Gud behöver göra, görs genom oss. Inom sjukvård, inom räddningstjänst, inom handel, inom detta med att människor faktiskt hjälper varandra med dagliga bestyr. Och att vi gör någonting så enkelt som att vi tvättar våra händer. Inte en gång om dagen, inte två gånger, utan ständigt, ständigt, ständigt. Vi är Guds mäktiga verk och våra händer är hans. Vi kan uppleva att vi är ringa, och det är vi. Vi är ringa, som Paulus säger, för att Guds kärlek ska kunna skina igenom det vi är. Guds skatt är lagd i bräckliga ledkärl. Och den här tiden när många av oss kanske tycker att vi börjar klättra på väggarna, i varje fall jag, när liksom, vad ska jag göra? Jag kan inte gå på hembesök, ingen kan komma och besöka mig.
Jag kan inte ha verksamhet, jag kan inte sjunga med barnen, än mindre av konfirmandlektioner. Vad ska jag göra? Jag tror vi tänkte så allihopa. Och om en månad kommer vi att tänka ännu mer. Vad ska vi göra? Ja, men man kan faktiskt ta sig tid för eftertanke. Man kan faktiskt ta tid för bön, för meditation. Man kan ta tid för inte bara kroppslig träning utan också för själslig träning. Jag skriver så här: träna, meditera, be och dansa. Jag tror att de mest uppskattade filmerna som finns på Facebook och YouTube just nu, det är människor som dansar för sig själva. Kanske dansar man på sin balkong tillsammans med en granne som sjunger och dansar på andra balkongen. Vi måste ju vara människor som vill leva. Och kanske är det också så att under den här tiden, veckor, kanske månader, så kommer vi att ha tid att möta våra skuggor. När man är ensam, när man är själv, när man känner att samtalsämnena håller på att ta slut, då börjar man ju gå in i sig själv och man börjar möta sina skuggor. Jag tänkte dela med mig av en liten erfarenhet där. En gång i tiden så råkade jag ut för en olyckshändelse som gjorde att jag var inte störst, bäst och vackrast längre, som jag trodde att jag var innan. Men efteråt så förstod jag liksom att jag är en sårbar människa också jag, och det var väl nyttigt att jag fick lära mig det. Men det som en arbetsterapeut då sa mig när vi skulle prova ut stol och sådär på arbetet, det var: glöm aldrig att du har en baksida. Det var det egentligen skulle säga, det var: det glöm inte bort att du har ont i ryggen. Du måste tänka på att du har en besvärlig rygg. Men det jag lärde mig av henne, det var: glöm aldrig att du har en baksida. Eller med mitt språkbruk: varje människa bär på en skugga. Det får man aldrig glömma bort. Och kanske är det så att just nu, i coronatider, så kan vi bearbeta våra skuggor och komma ut på andra sidan som bättre människor. Mer hela människor, som inte bara har en framsida utan också en baksida, och våga vara hela i det. Det var en predikan på Jungfru Marie bebådelsedag. Vi får nu be kyrkans förbön, och den förbön som är skriven av biskop Johan, som jag tror kommer att läsas i alla kyrkor i Strängnäs stift idag. Tillsammans ber vi. Vi sjunger också bönesvar, psalm 681, efter ett avsnitt. Herre, du vår styrka, vår räddare, du vår fristad. Vi kommer till dig i bön, för hela vårt samhälle, för liv och tankar bortom oro och ängslan, för de isolerade, ensamma, utelämnade, de sårbara. Därom ber vi dig, o Gud. Sammanhållning, vänskap. För alla som hjälper oss igenom denna kris. För svåra beslut, oegennyttigt engagemang och hjälpande händer. Med människors bästa för ögonen.
Därom ber vi dig, o Gud. Förtroendevalda, ideella församlingsmedlemmar. För vår oro och känsla av otillräcklighet. Vi ber om förtröstan, beredvillighet och uppfinningsrikedom, uthållighet och kamratskap. Vi ber för hela vår värld, vårt ansvar för den och för varandra. Ja, för mer än vad ord förmår fånga, ber vi dig, Herre, i Jesu Kristus, den uppståndnas namn. Amen. Så får vi ta emot Guds välsignelse. Herre, välsigne er och bevara er. Herre, låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herre, vänder sitt ansikte till er och giv er frid. Faderns och Sonens och den helige Andes namn.